Jag heter Nishan, det här är Husky och det här är vår underbara publik. Välkomna barn, high five den som sitter bredvid er. High five, high five, high five, high five. High five, high five, high five. Wow, wow, wow. High five får du. Okej. Och nu ska vi prata om vad som kommer hända idag. För idag har vi ett tema. Och temat är, vet du Husky? Gud är min pappa. Vad kan det betyda? Att Gud är min pappa. Att Gud är ens pappa. Att Gud är min pappa. Vem är din pappa? Gud. Och Husky, vad säger du om att Gud är ens pappa? När man går... Du hade inte en pappa när du var liten. Men du fick en sen. Wow. Wow, tänk sig att man kan få en pappa sen. Det är helt amazing. Och vet ni vad det är dags för nu? Nu är det dags för tävlingsdags. Är ni med barn? Och nu ska vi ha en tävling som går ut på att ska vi bara få in våra redskap? Domarna måste prata. Okej, okay. Jag behöver två personer. Shiloh. Och Liv. Så Shiloh och Liv, kan sätta er. Och då ska ni ta dem här över huvudet. Så de ska ha dem här över huvudet. Så den kan du ta över huvudet. Och så ska hon hjälpa dig. Och sen, är ni redo? Så ska ni knocka ner de här två när vi säger till. Så när vi säger till, barn där hemma, är ni redo? Barn i studion, är ni redo? Ja! Är ni redo att heja på dem? Ja! 3, 2, 1, kör! Knocka ner dem! Heja på dem barnen, heja! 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 Åh, det startar! Vem vinner? Åh! Vi måste sitta! High five, Liv! High five, jag kan ta den här. Du kan gå och sätta dig igen. Okay. Bra jobbat, Shiloh! Bra jobbat! Okej. Här är ett pris till vår Shiloh som vann. Grattis, Shiloh! Grattis! Och nu, barn! Nu måste ni sitta. Ni måste lyssna. Vi har andra barn som också lyssnar. För nu är det dags för, ni vet de där människorna som vi brukar se varje söndag? Testpatrullen! Ja! Nu är det dags för testpatrullen! Och vi kollar här! Testpatrullen! Hej allihopa, det är vi som har testpatrullen. Och i dagens avsnitt tänkte vi göra första kort. Vi vill göra våra pappa glada för att det är deras dag idag. Men Valle, vad är den bästa saken med din pappa? Han är snygg, stark och... rolig. Sandra, vad är din favorit? Stark, han är världens bästa pappa och han är jättesnäll. Vad är din favorit som går in på det? Min pappa är jätterolig och han är jättesnäll och han är... Ja, han är bara bäst. Ja. Nu tycker jag att vi sätter igång. Ja. Nu kör vi. Det vi använder är papper, lim, fjädrar, glittertejp och en sax, gummapoljetter och pennor. Så
första korten. Ja, men vi ses i nästa avsnitt av Testpatrullen. Hej då! Wow, tack så mycket Testpatrullen! Tack för att ni testar saker som vi vanligtvis inte kan, för att jag är bara jag och Husky, han är bara Husky. Tack ändå! Nu har du kommit till den delen. Nu är det dags för veckans bibelvers! Kom, ska vi gå och läsa? Se vilken kärlek Fadern har skänkt oss. Att vi får kallas Guds barn. Och det är vi också. Det är vi också. Vad är det för kärlek som Gud har skänkt oss? Kan ni tänka er? Gud älskar oss. Kanske så här mycket. Eller så här mycket. Men han har sagt att han är vår pappa. Och vet ni? Det finns en historia med två personer som fick uppleva Guds kärlek. Och jag tänkte att vi ska få lyssna på den. Vill ni lyssna på den? Vill ni lyssna på den? Ja! Då måste vi vara tysta. Så ska vi få höra på en historia. Om vi kollar här. Nu ska du få höra den spännande berättelsen om den förlorade sonen. Det var en kung som hade två söner. Prinsen och hans storebror. Den här kungen var världens bästa pappa. Och han älskade sina två barn över allting annat. Han såg till att de hade precis vad de behövde och de saknade ingenting. Hans hus var ett stort palats med en vacker trädgård där de kunde spela fotboll och njuta av livet. Prinsen och hans storebror hade varsitt fint rum fullt med häftiga saker och livet var underbart. En dag när kungen inte längre levde skulle prinsen och hans bror få ärva det vackra huset och allt som pappan ägde. Men trots det hade inte så hände det någonting. Att de hade, även om de hade det så bra. För en dag sa prinsen till pappa kungen: jag vill ha min del av arvet nu. Jag vill inte vänta tills du dör. Jag vill inte vara kvar här. Jag måste leva mitt liv själv och klara mig själv utan dig. Jag behöver inte en pappa som håller koll på mig. Pappa kungen blev såklart ledsen. Men han visste att prinsen måste få fatta sina egna beslut. Och därför gick han med på att dela allt han ägde mellan sönerna. Men det var med tungt hjärta. Kungen såg sin älskade prins packa ihop sina saker och göra sig redo för sin långa resa. Han kramade om sin son hårt och stod länge och tittade efter honom. Där han gick längs vägen bort från palatset medan tårarna rann ner från hans kinder. Prinsen gav sig iväg till ett land som låg långt, långt borta. Han tyckte att det kändes skönt att slippa ha en pappa som hela tiden kollade vad han gjorde. Och det var verkligen på tiden att han fick bestämma över sig själv. Han hade mycket pengar och det gjorde att han snabbt fick vänner. Alla ville ju vara med prinsen och livet var bara så underbart. Varför hade han inte gjort det här tidigare? Men det skulle inte vara så länge till. Pengarna började ta slut. Och då började också vännerna försvinna en efter en. Och inte nog med det. Lite längre fram, han kände sig så ensam, så blev det också en hungersnöd i landet. Det drabbades av svält, det fanns ingen mat. Man började lida. Han var både ensam, fattig och hungrig. Han kände sig så ledsen och förtvivlad. Vad skulle han ta sig till? Han behövde ett arbete för att snabbt kunna få pengar så att han kunde få mat. En dag träffade han en bonde som gav honom ett arbete att han skulle vakta grisar. Men så småningom så blev han så hungrig att han till och med skulle kunna äta grisarnas mat. Men inte ens det fick han göra. Och när han satt där och stirrade på grisarna och började tänka tillbaka på hur det var innan han åkte iväg, på allt han hade haft hemma hos sin pappa kungen och hur älskad han var, han började sakna det här. Tänk, det var så mycket bättre hemma. Hemma hade till och med de anställda vad de behövde och mer där till. Och här går jag och håller på att dö av hunger. Vad håller jag på med, sa han för sig själv. Jag måste gå hem till min pappa och be om förlåtelse. Jag är verkligen inte längre värd att kallas hans son, men kanske kan han vara snäll.
och låter mig få bli en av hans tjänare i palatset. Under tiden så stod kungen, pappan, utanför palatset och han spanade längs med vägen. Precis som han gjort varje dag sedan prinsen lämnade honom. Det gjorde så ont i hans hjärta, han saknade sin son så otroligt mycket. Han hoppades och hoppades och hoppades att en dag skulle hans son, hans vackra son, vända om tillbaka igen. Prinsen hade nu fattat sitt beslut. Han skulle återvända hem till sin far. Men det kändes faktiskt riktigt jobbigt. Vad skulle pappa säga? Han skulle säkert bli arg och skälla ut honom. Men det spelade ingen roll. Att vara tjänare hos pappa kungen var ju ändå bättre än det liv han levde nu. Och prinsen började sin långa resa hem. Medan han ännu var långt borta fick pappan syn på prinsen där han gick med tunga steg. Kunde det vara sant, tänkte pappan. Var det verkligen han? Kungen kände hur hjärtat började banka. Som aldrig förr. Och sorgen och oron byttes mot kärlek och medkänsla. Det var fortfarande långt kvar, men kungen kunde inte vänta. Han började gå med snabba steg mot prinsen och till slut började han springa. Han sprang så fort han kunde. Prinsen, han kände igen honom direkt. Och även hans hjärta började banka, men mest för att han blev rädd. Åh nej, tänkte han. Han måste vara rasande eftersom han springer. Han kommer säkert säga att det är ingen idé att jag kommer hem eftersom jag har svikit hela familjen. Och strax innan pappan kungen hunnit fram till honom föll han ner på sina knän med händerna för ansiktet. Men då hörde han: min son, min son! Pappa kungen föll ner bredvid prinsen, tog honom i sin famn och han kysste honom på kinderna och grät: min älskade prins, jag har saknat dig. Tack och lov att du lever. Jag väntar på dig varje dag, ända sedan du gav dig av. Då tittade prinsen på sin pappa och sa: pappa, förlåt mig. Jag har svikit dig, jag har gjort fel och jag är inte längre värd att kallas din son. Prinsen grät och han skämdes verkligen över vad han hade gjort. Nu hade kungen tjänare, de hade hunnit ifatt dem. Och kungen sa till sina tjänare: skynda er, ta fram den bästa kläderna i palatset och sätt den på min son. Och en ring med juveler och ett par nya skor. Han behöver nog plåstras om också. Och ge vatten att dricka. Ordna en grillfest. Den godaste maten, för ikväll ska vi ha fest. Vi ska fira. Min prins, sonen, har återvänt till livet. Han var förlorad, men nu har han kommit tillbaka. Prinsen bara gapade när han hörde vad kungen sa till sina tjänare. Det var inte alls vad han hade väntat sig. Ingen utskällning, inget straff, bara kärlek. Kunde det vara möjligt att bara att han fick komma tillbaka? Och så började festen. Under tiden så kom storebrorsan hem. Han hade varit på jobbet och redan på långt håll hörde han musik och dans från huset. Men vad händer nu, tänkte han. Han hade varit så van att se sin pappa ledsen över att prinsen hade lämnat. Så det var verkligen konstigt att det var fest i deras eget hus. Förvånad frågade en av tjänarna: vad är det som händer? Vad firar vi? Tjänaren svarade: men har du inte hört det? Din bror har kommit tillbaka. Då blev storebroren rasande. Han blev arg. Han vägrade att gå in i huset. Tjänaren hämtade pappa, kungen, så att han kunde övertala honom att komma in. Min son, vad är det som händer? Kom och fira med oss. Men storebrorsan svarade: i alla dessa år jag har arbetat hårt. Jag har varit här hemma. Hjälp dig, och inte en enda gång har jag vägrat att göra det som du bett mig om. Men du, hela den här tiden har du aldrig fixat en fest åt mig och mina vänner. Men nu är det där slösaren komma hem. Han har slösat bort alla dina pengar och han har svikit dig på så många olika sätt. Då firar du med en stor grillfest, nya kläder och allt. Pappan sa till äldre sonen: se så, min kära son. Du är alltid hos mig. Allt mitt är ditt. Jag ger dig allt du behöver och du behöver inte tänka på någonting så länge du är här. Men nu måste vi vara glada.
och fira det som har hänt. För han är din bror. Han var död men lever igen. Han var borta och förlorad, men nu har han kommit tillbaka igen. Det här, mina vänner, det här är en underbar berättelse om en pappa och hans kärlek till sina söner. Men egentligen är det en berättelse om Guds fantastiska kärlek till dig och mig. Så här gör Gud mot oss alla. Han visar oss kärlek. Även om vi lämnar honom och går vår egen väg, så kommer han alltid stå redo med en öppen famn och ta emot oss när vi kommer tillbaka. Han väntar på alla sina barn som har valt att gå sin egen väg. Och när en kommer hem, då blir det fest i himlen. Vi ska inte vara som storebrorsan. Han var avundsjuk. Utan vi ska vara tacksamma för att vi får vara i Guds hus där han tar hand om oss. Vi är Guds barn. Han är vår pappa och hans kärlek finns alltid där för oss. Nu ska vi be. Och du kan be efter mig. Tack pappa Gud. Att jag får vara ditt barn. Jag vet att din famn är alltid öppen för mig. Och att du tar emot mig. Även om jag går min egen väg. Jag vill alltid vara i ditt hus. Amen. Vilken historia. Alltså att Gud bara tog hand om de här två killarna och bara älskade dem och var deras pappa. Alltså Gud är din pappa. Även om du har en pappa eller om du inte har en pappa, så är Gud faktiskt din pappa. Det är helt amazing. Husky, hur känner du? Du känner dig älskad? Wow. Barn, det är helt amazing att Gud är vår pappa. Vet ni vad? Nu kommer faktiskt min favoritdel. Är ni redo? Ja. Är ni redo? Ja! Vad kan det vara dags för? Rappisag! Okej, alla barn, låt oss ställa oss upp. Låt oss prisa Gud. Tack honom för att han är vår pappa, okej? Kom igen, dansa! Yeah, Troy. Okej, yo. Se vilken kärlek fadern har skänkt oss. Och vi får kalla för Guds barn. För det är vi också. Ja, det är vi också. Se vilken kärlek fadern har skänkt oss. Att vi får kalla Guds barn. Ja, det är vi också. Go Josef, ja det tack är vi också. Tack så mycket för att ni har varit med och tittat med oss. Hoppas att ni har fått lära er någonting. Och kom ihåg, Gud är din pappa. Vad som än händer. Vi ses! På vår hemsida wowchurch.com och gör alla våra lekar, knep och knåp. Säg bara till mamma och pappa och gå in på hemsidan så kan du leka där. Och så ska du gå in på vår Instagram. Glöm inte att tagga oss och hashtagga wowkidsshow säsong 2. Vi ses där!